också med oss målet ifrån den första perioden där Emil Berglund spelade fram till Anton Vedin som gjorde sitt 11:e mål för säsongen på det viset. 1 minut och 10 sekunder hade det gått om matchen när Timrå tog ledningen. Dessutom en chans från den första perioden som vi lägger i sparkapitalet där Söderström sköt och Joakim Rodin styrde den pucken i stolpen. Och så i slutet av den första perioden hade också Timrå den här chansen. Törnqvist passning fram till Rickard Palmberg, skottet i utsidan av målburen. Möjligheter sen för Timrå att spela 5-5 där Patrik Blomberg dribblade sig fram till det här läget. Han kunde inte överlista David Rautio men han fick med sig en 2 minuters utvisning i alla fall. Möjligheten att spela powerplay. Chanser sen då för Brynäs där Blomqvist släppte tillbaka för Ryan Gunderson som sköt via Asklöv möjligtvis i stolpen. Det var så andra ramträffen i matchen det där för Brynäs. Och så sen då när Kinnvall var där och dribblade, det var många ifrån Timrålägret som ville få det här till 6 man. Men Samuel Asklöv vann ut pucken, hittade in till Forslund som sköt det här skottet fram till 1-1. Fint avslut där efter fin forechecking från Asklöv till Forslund. Och så sen en möjlighet för Brynäs igen. Johan Alsen över till Blomqvist som sköt det skottet. Sen har Brattström som, ja ni ser där, han fastnade med högerskridskon och det blev lite timmerfällning där och han kunde bjuda på lite skratt och så även Blomqvist som skrattade gott. Väldigt, väldigt viktig teckning, men det vill jag såklart inte säga. Det är Kjellman som ska teka mot Palmberg. Palmberg vinner också den där till Törnqvist. Kan det bli ett skott här också? Det är mål! Det är mål! Det är kvitterat! I den absolut sista sekunden så är det kvitterat. 6,4 sekunder. Är det som återstår. Det är Palmberg mot Kjellman i teckningen och Timrå vinner den. Och så sticker man på det bort till stolpen. Det blir en stilla, pucken ligger lös. Och han kan få in den! Det är mål! Det är mål! Timrå avgör med 1,6 sekunder kvar! Vad är det som händer? Ja, Rickard, 2 gånger om. Först kvittering med 0,6 sekunder kvar och sen avgörande med mindre än 2 sekunder kvar av förlängning. Vad är det som händer egentligen? Nej, jag vet inte riktigt. Nej, det var tajt där ute. Jävligt starkt av oss att komma tillbaka tycker jag. Dubbla gångerna där, så superkul.